Ja, tjena, det är Damon. Hur står det till? Hallå? Det är Banana. Håll käften. Hallå? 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 Vad fan gör du? Det är Mohammed Dikran. Ja. Jag vill ha kuk. Ja, fattar du? Det är Mohammed. Minns du mig inte? Nej. Jo. Du slog min bror den gång. Ja. Vem är det? Ja, håll käften. Det är Mohammed. Mohammed Ibrahim. Oj, Michael. Jag vill ha kuk, fattar du? Alltså, jag vet inte om man skämtar. Ja, han kommer gärna här. Hallå? Ja, hallå. Jag vet inte. Oj. Hallå. Ja, Vem är det? har du kul eller? Ska jag visa dig vad kul är? Kul? Ja, ska jag visa dig vad kul är? Vad säger du? Ska jag visa dig vad kul är? Visa vad? Vad kul är? Vad kul är det? Ja, Vad är det då? det är faktiskt... Vill du ha jag ska säga vem det är? Säg vem det är. Det är din mamma. Är det min mamma? Ja, Är du säker? ja. Åh fan. Vet du, jag har knullat med din flickvän. Jag kommer från Norrland i Umeå och jag har knullat din flickvän. Fan, det låter ju friskt. Vad säger du? Det låter ju friskt. Nej, du, vet du det... Jag äter bajs just nu, det vet du. Ska du bajs? Ja, jag äter bajs. Och vet du, din flickvän här suger min kuk. Vänta ett tag, du ska få snacka med din morsa. Och visst. Ja, hallå? Hallå? Ja, hallå? Hallå? Är det din morsa? Va? Är det din morsa? Ja, det är Stig-Arne. Ja, vet du, jag har knullat din flickvän. Din flickvän är här och suger min kuk. Hallå? Hallå? Vad fan är du? 49. Vad sa du? 49. Vadå 49? Mannen, skulle jag kunna få det på Facebook eller? Vart bor du? Jag bor i Umeå. Umeå? Ja, var bor du? Vad ligger där i Norge? Va? Är det i Norge? Är du gay eller? Jag bor nära Piteå och Luleå. Ja, men vad fan ringer du hit för då? På grund av att jag har det tråkigt. Va? På grund av att jag har det tråkigt. Du bor i Umeå men du ringer hit. Ja, jag har det tråkigt. Jag vill gärna prata med några norrlänningar. Jag tycker de är som vikingar, ja. Såna jävla norrlänningar. Norrlänningar? Ja, jag gillar knulla i såna. Du vet.